Artefaktnummer 0015 är en print av Gremnella. Printen är på tjockt och styvt papper i storleken 50 x 70 cm med mattfinish. Verket är digitalt skapat och ger en känsla av artificiell realism. Motivet är så väl bearbetat att linjer och former har en skarp och krisp perfektion samtidigt som det har kontrollerad belysning. I bilden ser vi en person i helfigur i ett avskalat vitgrått rum ståendes i kontrapost stadigt vilande på sitt högra ben på ett lågt litet vitt podium. Personen är helt i olika toner av röd och rosa. Benen är till upplevelsen nakna men med ett tjockt lager semitransparent glansig gelé som tjocknar partivis över lår och vader. Överkroppen och huvudet har en hårdare yta som ett pansar i runda och klyftlika former som går in och ur varandra i en intensiv röd färg. Där du har för lokaliserat huvud kan den enbart urskilja en svart glipa som gissningsvis är ett öga. En hand hänger avslappnat längs med kroppen. Nedanför den voluminösa buken sticker en pionknoppsliknande penis horisontellt rakt ut och frusen i stunden ser vi en stor droppe vätska komma ut ur urinröret. Dokumentet som kom med verket är mest en inbjudan till en annan galax följt av lyrik från en låt. Vi har tagit ut en del och översatt den som lyder Sprider snabbare än panik. Ultralevande superbotanik. Freaks med grön själ. Tar full systemkontroll. Slut citat.